Hjärtligt välkomna! mina vänner. Det här kommer bli ett avsnitt där vi djupdyker lite ner i svenskarnas sparförmögenhet. Det är så här att Svenska Statistiska Centralbyrån, lite svårt ord att uttala varje kvartal släpper en sparbarometer där de egentligen så här sammanställer hur ser svenskarnas sparförmögenhet ut utfördelat mellan olika tillgångsklasser. Och det här är ju lite kul att så här grotta ner sig och försöka se helhetssvenskens bild. Och sen kan det ju alltid vara lite extra kul att jämföra sig. Hur står jag mot genomsnitt svenskens sparande? Så vi gör så här. Vi hoppar rakt in i det. Uh, och jag, jag kommer i blogginlägget som tillhör det här klippet, där har jag lite mer utförligt statistiken och där kan du ta del av alla siffror. Men uh, här har jag slängt upp tillgångarna och skulderna. Så att de har liksom en total sammanställning av svenskarnas tillgångar och skulder. Och det är ju här hiskliga summor. Totala tillgångarna, finansiella tillgångar, uppgår till 13 000 miljarder. Så det är en ganska kraftig summa, minst sagt. Och sen, så här ser det ut fördelat ut då. Uh, och då har jag slängt upp det i en uh, liten diagramformat så att det blir lite kul att kolla på. Pengar på bank. Det som är lite förvånande här är att det ligger en hel del pengar på bank. Antingen på ett sparkonto eller bara lönekonto eller ligger och någon annanstans. 14% av svenskarnas behållning ligger på bankkonton. Där det idag ger ingen, eller väldigt liten, ränta. Överallt i princip mindre än inflationen åtminstone. Det är få som kan få 2% ränta på sitt bankkonto idag. Aktier ungefär lika mycket. Tillgångar ligger i direktägda aktier, antingen noterade eller onoterade. Och sen finns det en hel del pengar i fonder. Det är ungefär dubbelt så mycket pengar i aktier som fonder. Men man måste förstå här att det här är ju alla svenskar, även så de förmögna individer som äger mycket företag. Så att det liksom drar ju upp aktieägandet ganska mycket. Medan privatsparare har ju väldigt mycket fonder i olika format. Men fonder är också en stor del. Och sen bostadsrätter givetvis blir ju en väldigt stor del. Framförallt också de senaste åren när bostadsmarknaden har gått upp ganska mycket. Då ökar ju värdet på den posten. Men det som sticker ut som allra största posten. Och det här är ju bra att komma ihåg. Den allra största tillgångsposten är tjänstepensioner. Nu är ju det här exklusive inkomstpensionen. Alltså de 16 som staten har hand om i pensionskapital. Premiepensionen, den ser du ju med här. Men inkomstpensionen, den är den absolut största pensionsdelen. Den är förmodligen större än tjänstepensioner. Men annars så, det som vi svenskar själva håller i. Tjänstepensioner är en otroligt stor del av våra tillgångar. Och under ett helt arbetsliv så har du ju samlat på dig väldigt mycket. Och den här kommer ju som sagt bli än mer viktig framöver för framtida generationers pensionssparande. Då den allmänna pensionen förmodligen inte kommer kunna bära det lika mycket. Så Tjänstepensionen är en viktig del och otroligt mycket pengar som ligger här. Än en gång också otroligt mycket pengar som förmodligen ligger i dyra lösningar som man också kanske skulle kunna spara in en hel del pengar på. Genom att flytta pensioner eller åtminstone se över vad man betalar i avgifter. Ja, men pensionsdelen också givetvis en viktig eh, och stor tillgångsdel för svensken. Så, finansiella tillgångar på 13,5 tusen miljarder. Kollar vi skulderna sen så är det ju absolut by far största skulddelen bostadslån, för det är ju där ja, de flesta svenskarna har sin skuld. Kollar vi skillnaden mellan CSN-lån och bostadslån så är den ju ganska märkbar. 5% av totala skuldsidan är CSN-lån medan 90% är bostadslån. 5% det är övriga lån och där är det ju blankolån eller bilån eller andra typer av ja, eh, övriga lån. Och det är ju tur att den inte är en allt för stor del. För om man ändå ska vara ärlig så ska man ha lån ja då är det ju bostadslån eller CSN lån som är de primärt viktigaste lånen som också fyller ett högt praktiskt syfte. Reselån och sms-lån och annat, ja, de kan man ju kraftigt ifrågasätta och där kan man ju också rannsaka sig själv. Hur mycket sådana olika typer av lån har jag och kan jag lösa ut det på något sätt? Men det här är lite kul att grotta sig ner i. se hur svenskarnas tillgångar och skulder ser ut. Det som är också är positivt är ju givetvis att vi har en positiv eh, nettofinansiell tillgång. Alltså, vi har ju mer tillgångar än vad vi har skulder. Annars hade det ju sett riktigt illa ut om vi hade varit tokbelånade. Sen kan man ju alltid prata om eh, skulder i förhållande till någon eh, enskild tillgångsdel. Men eh, det kan man få på egen hand grotta sig ner i. Sen bara för lite skojs skull så indexerade jag ut börsen, den ljusgröna linjen, limefärgade och sen svenskarnas direktägande i aktier. Nu hittar jag data tillbaka till 97 i den här sparbarometern. Och så har jag kollat, indexerat från startdatum 97. Hur har börsen utvecklats? Och hur har totala tillgångsmassan för direktägande aktier utvecklats? De är ju ganska liknande givetvis. Men den laggar efter lite. Direktägandet i aktier har inte, gått har inte haft lika stark tillväxt som börsen. Nu är det lite fritolkning här från min sida. Men det de skulle kunna säga är ju ett att direktägandet eller svenskarna dribblar bort sig lite när det kommer till börssparande. Hade man bara legat fast i ett index då borde det ju gått åtminstone än mer liksom jämvikt. För när börsen stiger så börjar dina tillgångar stiga också. För det är ju aktier du äger. Sen kan det vara så att man har andra typer av direktägande aktier, alltså onoterade. Än börsnoterade som gör också att det skiljer sig lite. Eller att man är lite för hastig och placerar. Hoppar lite mellan positiva och sen så säljer av lite för tidigt. Och håller kvar lite för länge de negativa tillgångarna som sänker värdet på en tillgångsmassa. Det eh, är väl lite en termometer på hur effektiv svensken är i sitt direktägande av aktier. de är lika effektiva som börsen. Eh, och kanske inte helt riktigt. Sen, Man får tolka det lite som man vill. Det är jag som indexerat lite på egen hand. Det sista vi skulle avsluta med. Eh, skuldkvot och hur stor procent banklånet är av totala lån. Och Hur det har rört sig historiskt. Skuldkvot blir ju alltså hur mycket skuld i förhållande till tillgångar. Och vi ser ju att den är ju faktiskt i, i alla fall det lägre spannet. Den har dansat någonstans kring 30 till 37 de senaste ungefär 20 åren. Så att det har inte rört sig extremt radikalt i någon riktning utan tillgångar har ju stigit för börs och bostadsmarknad och arbetsmarknad har ju varit positiv de här senaste 20 åren. Så att Pensioner, och aktier, och fonder och tillgångar har ju stigit. Likaså skulder. Men den har hållit sig ganska stabil och är åtminstone i nedre spannet. Banklån har ju ökat successivt och, och det är ju en naturlig konsekvens av att bostadsmarknaden stiger. Det blir dyrare att köpa eh, och, och fler och fler går in på bostadsmarknaden och, och vill göra affärer. Eh, och, och Det blir dyrare så då utgör ju banklånen större andel av låntillgångarna, eller lånskulderna heter det ju. Ja, men det är samma där. Ja, det, det är rimligt att banklån är det största lånet för svensken. Det har varit riktigt illa om det var blankolån och sms-lån som var de största skuldposterna. Ja, för det där är lån som kostar ohyggligt mycket och skapar kanske inte så där jättemycket produktiv nytta. En liten eh, djupdykning nedgrottning i eh, siffror och statistik hur svensken sparar. Som sagt, Kika in blogginlägget om du vill eh, ta del av ytterligare lite ytterligare mer och hitta din egna slutsatser. Säg tack för mig och skicka gärna in i kommentarsfältet dina tankar och idéer när du ser det här. Så ses vi igen framöver. Tack så mycket.